avsnitt av Vibrant Life. Idag har vi alltså kommit hit till Eco Resort, som vi redan berättade om igår, eller igår dagens video. Och vi har suttit vid poolen idag och jag och Jeppe var och köpa några kokosnötter. Så desto mer har vi inte egentligen gjort, utan vi har tagit det ganska lugnt med tanke på att vi har varit lite sjuka. Men just nu känner jag och Jeppe oss ganska bra. Jag tror inte att jag mer har feber, det känns lite alls, jag känner mig inte alls sjuk. Men Patrik känner sig fortfarande lite febrig. Men han blev också sjuk ganska mycket senare än oss, så det kan, om han har samma som vi, så då borde det väl gå över om ett tag, hoppas det. Men ja, hejdå! Hejdå!